2010 var väl ett år när trevliga saker hände och kärlek hände väl. Jag vet inte om Rona har samma uppfattning, men... Ja, vi ser ju hur utvecklingen gått framåt från 1968 till 2011. Ja, det får man ju lov att säga, och jag får väl säga det. Jag tycker lite förbaskat att...